Oj. Se honom och gör det. Sträck upp dig. Ja! Jag känner tre och Klara, de kan det där. Ja! En gång till också där Tindra. Så, mycket bättre.
upp ordentligt. Upp! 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 Alltså barn måste faktiskt få vara lite skarpare bett, för pommen är så stark och barnen är inte så stora. Men vill ju verkligen hoppa. Ja, hon äter ju hinder. Ja. Ja, kolla! Eller hur? Hon äter ju hinder. Ja!